Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሰላምን ጸጋና የክርስቶስ ምስኩልኩም እዩ አና ሓውኩም ሰላሐዲን ምስሓውና ሰሚና መጺና ዘለና Guds frid med er alla, där är broder Saladi med er broder Sem. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av ordet i det här programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. ምክንያቱ መዓልትና ድመስሎ ነቲ ሒዝናዮ ዘለና ቃል እዩ Och det är för att vår dag liknar med det ord som vi bär för den dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ድምፂ አምላኽ ካብ ኩሉ ይዓቢ ዝብል እዩ Och dagens ord det är Guds röst är större än allt annat. ክሳብ ክንደይ ድምፂ አምላኽ ኣብ ህይወትኩም ካብ ኩሉ ድምፅታት ዝዓበየ ስፍራ ዘለዎ Till vilken nivå har Guds röst plats i era liv? ክሳብ ክንደይ ንእግዚአብሔር ትፈልጥዎ ኣለኹም ክሳብ ክንደይ ንኣምላኽ ትኽተልዎን ትእዘዝዎን ኣለኹም ድውሰን ክሳብ ክንደይ ቃሉ ኣብ ህይወትኩም ዓበ ስፍራ ኣለዎ Det som avgör hur ni växer i Gud, hur ni följer Gud, det är till vilken nivå ni värdesätter hans ord i era liv. ኣቦና አብርሃም ካብቲ ሓደ ዓበ ዝገበሮ ንናይ እግዚኣብሔር ቃል ኣብ ህይወቱ ስለ ዘዕብየ እዩ Vår far Abraham, varför man gjorde honom till en stor person, det var för att han lyssnade till Herrens ord. ስለዚ ንናይ እግዚኣብሔር ቃል ኣብ ህይወቱ ዓበ ስፍራ ዝሃበ እቲ ቃል ድማ ነቲ ሰብ ኣብ ህይወቱ ዓብ ገብሮ Eftersom när en person ger en stor plats för Herrens ord, ordet gör att den personen blir en stor person också. መጽሐፍ ቅዱስ ዘፍጥረት ምዕራፍ 22 ካብ ጥቕሲ ሓደ ከም ዝብል I första Moseboken kapitel 22 från vers 1. ድሕሪ እዚ ነገር እዚ ከዓ ኮነ ኣምላኽ ንኣብርሃም መከሮ በሎ እውን ኣብርሃም ንሱ ከዓ እኒኹ በለ እምበኣር እቲ እትፈትዎ ሓደ ወድኻ ይስሐቅ ወሰድ እሞ ናብ ምድሪ ሞርያ ኪድ ኣብኣ ድማ ኣብ ሓደ ካብቲ ኣነ ዝነግረካ ኣኽራን ንዝሓርር መስዋዕቲ ሰዋኣዮ በለ ንጽባሒቱ ድማ ኣብርሃም ኣንጊሁ ተንስአ ኣድጉ ጽዒኑ ክልተ ጉዙኣት ወዱ ይስሐቅን ምስኡ ወሰደ ዝሓርር መስዋዕቲ ዝኸውን ዕንጨይቲ ፈለጸ ተንስኡ ድማ ናብቲ ኣምላኽ ዝነገሮ ቦታ ከደ Från vers 1 står det: En tid därefter satte Gud Abraham på prov. Han sade till honom, Abraham. Han svarade, ja, här är jag. Då sade han, ta din son Isak, din enda son, som du älskar, och gå till Moria land och offra honom där som en brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Tidigt nästa morgon sadlade Abraham sin åsna och tog med sig 2 av sina tjänare och sin son Isak. Sedan han hade huggit ved till brännoffret gav han sig iväg mot platsen dit Gud hade sagt åt honom att gå. ዋው እዚ ቃል እዚ እንድሕር አንቢብናዮ አብርሃም ዘሰንብል ሕቶ ኣምላኽ ሓቲትዎ När vi läser den här versen, det var en skrämmande fråga som Gud frågade Abraham. ኢሳቅ ማለት ንኣብርሃም ቀሊል ነገር ኣይኮነን Att förstå Isaks betydelse för Abraham, det är inte en liten sak. ምክንያቱ ኣብ ዘመን እርጉንኡ ዝወለዶ እንኮ ውዲ እዩ Och det var för att han hade fött honom i hans äldredom. ምክንያቱ ኢሳቅ ንኣብርሃም እቲ ዝኸበረ ካብ ኩሉ ነገሩ ኢሳቅ እዩ ነይሩ Det viktigaste som han hade värdefullaste, det var Isak för Abraham. ግን እቲ ዝገርመኩም ኣምላኽ ልዕሊ ኢሳቅ ኣብ ኣብርሃም ቦታ ከም ዝነበሮ ኣብዚ ኢና ንሪኦ Och det är här vi ser att Gud hade större plats i Abrahams hjärta än vad Isak hade. ኣምላኽ ንኣብርሃም ሞኪርዎ እዩ Abraham hade Gud i sin fäste. ኣምላኽ ንኣብርሃም ሞኪርዎ እዩ Herren Abraham hade Gud till sin fäste. ብኻልእ ኣዘራርባ ክሳዕ ክንደይ ንእግዚኣብሔር ከም ዝፈርሕ እግዚኣብሔር ተዓዚብዎ እዩ Och till vilken nivå Abraham fruktade Gud, det var här Gud såg det. ማለት ንኣምላኽ ፍርሓት ኣለኒ ስለ ድበልና ይኮንና ንኣምላኽ ፍርሓት ደለና Det är inte för att vi säger jag har Guds fruktan, att vi har Guds fruktan. ተፈቲና ምስ ወፃና ይፍርሓትና ዝፍለጥ Det är när vi har gått igenom prövningen, vår fruktan testas. እቲ ዝገርመኩም ኣብርሃም ነቲ ዝሰምዖ ድምፂ ከይተወላወለ ኣንጊሁ ተንስአ ይድብል ቃል ኣምላኽ Guds ord förklarar för oss att Abraham utan ens tveka, han gjorde det Herren hade sagt till honom. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብርሃም ድምፂ ኣምላኽ ዘለዎ ኣኽብሮትን ፍርሓትን ይነርኢ Så med andra ord, det vi ser här, det är respekten Abraham har för Guds röst. ክሳዕ ክንደይ ኢኹም እግዚኣብሔር ኣምላኽ ግደፍዎ ንዝብለኩም ንኽትገድፍዎ ኣንጊህኩም ትትስኡ Till vilken nivå är det att ni släpper de sakerna som Gud säger, släpp det, att ni gör det på en gång? ክሳብ ክንደይ ንድምፂ ኣምላኽ ንኽተሎ Till vilken nivå följer vi Guds röst? ክሳዕ ክንደይ እቲ ድምፂ ንዝብለና ንምግባር ሬዲ ኢና Till vilken nivå är vi redo för att göra det rösten säger till oss att göra? መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዘፍጥረት 22 ውርድ ኢልኩም ጥቕሲ 12 När vi ser i första Moseboken kapitel 22 i vers 12. ካብ 11 ክንጅምራ ኢና Vi kommer starta från vers 11. ከምዚ ይብል መልአኽ እግዚኣብሔር ከዓ ካብ ሰማይ ፀዊዑ ኣብርሃም ኣብርሃም በሎ ንሱ እውን እኒኹ በለ ንሱ ድማ
نزا حد ولودكا كابزي كلاكانس نجزابير كمتفرح حج فليتا اللهمو إدكا أبزو ولود أيت زرقح قلون أيت قبرو بلني. Från vers 11 står det: Då ropade Herrens ängel till honom från himlen. Abraham, Abraham. Han svarade, jag är här. Då sade han, lyft inte din hand mot pojken och gör inte något mot honom. Nu vet jag att du fruktar Gud när du inte ens har undanhållit din enda son. Abraham أريد موت بحليفنا أملاخ يوم. Abraham hade redan i förväg offrat sin son och gett den till Herren. أملاخ أبراهام نتسوزبونه كم زي من الناس لزستو على قدف أبراهام الوامج علشان. Och eftersom Gud såg att Abraham inte skulle vända sig tillbaka från det Gud hade sagt till honom, då sa han till hans stopp. نزا حدا ولودكا نزبلوص ولودكا نزتفوت ولودكا أحليفكا كخباكاني بك أنا عيكم تفرح حرقا يتصلو هينو. Eftersom att du var villig att offra din enda son som du älskar, som du värdesätter, som betyder mycket för dig, nu vet jag att du fruktar mig, så Herren Gud till honom. بعد أبراهام نأملاك ساعة كندزخ قرفلو دلوات يمنيرو. Vår fader Abraham var redo till den här nivån att offra för Herren Gud. كساعة كندي كنسخم بروخات ندمس أملاك أبيوتكم مزمتة نتدمس أنا مختال كتقرفو زولكم نقر نمقراف كساب كندي ريديهم. Så mina syskon, till vilken nivå är ni redo att lämna de saker Gud säger till er lämna? ريخم متحف قدس كزارب كل وانجيل يوحنس معرف 10 تقصر بعته. När vi går till Johannes evangeliet kapitel 10 vers 4. كم زيبل نتن أباقع مس أفرن لما كقدمي إني خير أتنا باقعون دمسي لي علمو يسبقون. Det står, när han hade fört ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner hans röst. ريخم إجابير أمنا أبيوتنا زقواسينا ندمسو بمسمعينا ددحرين خير. För att Herren Gud är vår herde så vi följer efter hans röst. انت دا دمصو زي نسمع كوينا انت دا دمصو زي نختل كوينا انت دا دمصو زي نأزز كوينا ناي اغزابير غوسنت اب هيوتنا خنريو اينخلنينا. Så om vi inte följer hans röst eller lyssnar på den eller följer efter den så kommer vi inte kunna se Herrens hederskap i våra liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ كله ቀዳማይ ሳሙኤል ምዕራፍ 15 ጥቅሲ 22 Därför när vi läser i första Samuelboken kapitel 15 vers 22. كم زبل ساميل كأن إجزابير زحر مسوات حرودن كم مسمع ده هاي إجزابير جيرو ده يحقو سيو إنه مسمع كم مسوات تسأل مبالد ما كابس بحد عاول يبلس. Då sa Samuel, behagade Herren med brännoffer och slaktoffer lika mycket som att man lyssnar till Herrens röst. Se, lydnad är bättre än offer och lyhördhet bättre än bagars fett. ريهم إجزابير أملاق قب كل نقولو نقرن العلي ندمتو زلنا مئزازي عزيز خبرو. Så Herren Gud, mer än vad vi gör allt för honom, det är hans viktigaste, han vill att vi ska lyssna till hans röst. إجزابير أملاق كم نسمع دمتو جيرو زحقسو نقر يلن. Det finns ingenting som behagar Gud mer än att vi lyssnar hans röst. قال أملاق دمت أملاق نسمعيو. Så Guds ord är Guds röst och låt oss lyssna till det. منفس قدس لبنا دقمت أنا قال نتعززو. Låt oss lyda de ord som den heliga ande har lagt i vår hjärta. شعو مزمورات إسران سلستنا بيوتنا خنرينا. Då kommer vi få se resultatet av Psaltaren 23 i våra liv. إجزابير قواساي زقود لني لني دبل. Det står, Herren är min herde, mig saknas ingenting. أملاق قندوم سودي تسمع عند حركون كاقواساي خاقوان تخونا خواسي كاقناي كدني. Så även om Herren Gud är din herde, men om du inte lyssnar hans röst så kan han inte vara din herde. مغنياتو نباقعوك أكدمي إني خيدي دبل. Det står att han går före sina får. دمت أصل سمعها أي سعوة يدبل. Och för att de hör hans röst och följer dem efter honom. أتقواسا أكدمي تناباقعك أبو دمتون داس عبادة الدهريين دمزا. Så herden går framför och fåren går efteråt. سلزي دمتون دهردين سمع دمتون دهردين خطر كوينا كن سعوة إن خلانينا. Så om vi inte är villiga att höra hans röst eller inte lyssna på hans röst så kan vi inte följa efter honom. دمتو مسمعن مختالن اللامد. Låt oss lära oss att lyssna och höra hans röst. نسخون بلوصاتن بروخاتن يخو. Ni är värdefulla och segrare. شالوم. Guds frid.